man kommer in till våran avdelning, mottagning, och inte kan gå. Och efter besöket så har vi då jobbat med individuellt hjälpmedel så patienten faktiskt kan gå härifrån. Det jag markerar ut nu då, det är egentligen precis vart din knäskål befinner sig. Mm. Så att vi undviker att få tryck på knäskålen. Jag lät ett ortopedingenjör för att kombinationen av att få jobba med människor och samtidigt blanda in teknik och jobba med händerna tilltalar mig otroligt mycket. Och det är precis det vi gör i våran vardag. Det är viktigt att vi får en bra längd på protesen så att vi inte får någon överbelastningsproblematik. Det allra bästa med mitt yrke som ortopedingenjör är när man får dela glädjen tillsammans med patienten av att vi lyckas uppnå någonting. Få hjälpa någon och dela på ett sätt de känslorna som patienten uttrycker. Det är underbart.